Yes. Yes, yes, yes. Ja, okej. De säger bara roden till att bo på jorden. Och finess sa det först mannen hörde om orden. Men jag säger bara är roden till människan. För hemlösa på gatan tigga för 50 lapp. Och det är synd för det är våran verklighet. Men ingen tittar omkring och ser hur läget är. Vi glömmer aldrig cash, vi glömmer bara kärlek. Sverige är en av de rikaste länderna i världen. Och sen så är det en fråga om tiggare i landet. Om det är illegalt att frysa hela dagen och natten. Och det är det som gör oss ställig. Mannen det är klart, säg mig när världen går under. Vilken para har vi kvar? Nej, frågan är hur många dagar finns det kvar? Om alla ska vara giriga, aldrig ger och bara ta. Det är det de vill att vi ska vara. Varför tror du mer ungdomar idag trycker? 1000 lappar får de så inte andas. 1000 lappar de är tajta till varandra. 1000 lappar får oss att tappa andan. 1000 lappar chock för oss, men de skrattar. 1000 lappar får dem att inte andas. 1000 lappar de är tajta till varandra. 1000 lappar får oss att tappa andan. 1000 lappar chock för oss, men de skrattar. De säger världen är din, men du följer deras regler. Inget val än att vara med i spelet. Smutsig lapp och jockeys ändrar de lag med den. Samma lapp tar man ändå för att göra affärer. Mucho trabajo y poco dinero. Till slut så är man tvungen att jobba negro. De har hjärntvättat de flesta, gjort oss helt pengar på saker som kostar pengar. Undrar vad som kommer hända med nästa generation. Håller på att tappa min tro. Kallar mig idiot för finna i lycka i flos. Girighet, ingen snackar om det. För de vet att de är torska med. Jag är slav till vårt system, men jag är en del av oss, alltså er. Så låt mig berätta hur det egentligen är. Vi lever i en fucked up värld, stängda misär. Så vem bryr sig om en 1000 lapp när den finns här? Vad? 1000 lappar får de att inte andas. 1000 lappar de är tajta till varandra. 1000 lappar får oss att tappa andan. 1000 lappar hopp för oss, men de skrattar. 1000 lappar får dem att inte andas. 1000 lappar de är tajta till varandra. 1000 lappar får oss att tappa andan. 1000 lappar chock för oss, men de skrattar. Ja, men de skrattar. Ja, men de skrattar. Skratta inte. Tack så mycket.